Jag ser det som ett fantastiskt tillfälle att få bidra med all den kunskap och erfarenhet som jag tar med mig från den roll jag haft tidigare. Sverige befinner sig i ett väldigt formativt läge och det gör Moderaterna också nu när alliansen har fallit nationellt. Och det finns stora utmaningar och därmed ett behov av långsiktiga idéer för hur vi ska få ett bra Sverige. Vilken erfarenhet från Göteborgs-Posten och som ledarskribent tror du blir viktigast i ditt nya arbete? Ja, det är en kombination dels av just den här ideologiska, värderingsstyrda, långsiktiga processen och erfarenheten av att inte bara driva opinion utan att faktiskt också skapa opinion och att våga göra det som jag tror är viktigt att jag tar med mig. Och sen givetvis skrivandet, hantverket kommer att bli väldigt viktigt. Var det självklart för dig att det skulle bli Moderaterna eller hade man kunnat tänka sig Kristdemokraterna till exempel? Jag tycker att Kristdemokraternas framgångar är otroligt roliga. Men tittar man idealmässigt så står jag nog närmare Moderaterna. Tror du, för du, när du skriver dina texter så är det många som reagerar, inte minst på sociala medier. Tror du att den här ilskan som du ibland får motta, tror du att det kan nu spilla över på Moderaterna på något sätt? Den där ilskan är ganska uppförstorad. Det är framförallt andra journalister som har stört sig väldigt mycket på mig. Jag har haft ett otroligt starkt stöd bland mina läsare och det ser jag fram emot att få ta med mig och att vidareutveckla i den här ramen.